fan, du är fan kåt dygnet runt. Pissnödig som satan. Du... Fan, är det här för jävla ställe alltså? Kom. Oh. Remy Martin XO special. Ja, ah, vad är det? Är det whisky eller? Konjak, ni jävla idiot. Mm. Satan i helvete. Kolla där. Ja. Ah. Ja, oh, satan. Kolla där. Ja, men det är bara att glömma Clark, så du har inte en chans i helvete alltså. Det där är fan brudar med stil. Och jag är Clark jävla Olofsson. Om det inte kärlek... Ja, men vad fan gör vi nu? Ta det lugnt. Kom igen, vi tre grabbar på stranden. Vi kan göra sjuk hur som helst. Nej, det kommer inte bli kul. Gud gjorde gröna små äpplen, det finns inga hav och finns inga öar i soffan.